Då skulle jag vilja hälsa upp på scenen Thomas Pärt. Rubriken är Nollfynd och checklista. Och Thomas är professor i landskapsekologi vid SLU. Varsågod. Tack. Ja, jag ska prata om nollfynd och checklista. Och, för vi har tittat lite närmare på det. Och vi, det är även Jonas Knape som är biostatistiker på min enhet på SLU här. Större delen av Artportalens data är i huvudsak vad jag skulle kalla för opportunistiska listor. Det är alltså folk som har rapporterat arter som de har sett förhoppningsvis och arter som de tycker är roliga att rapportera. De har sett en massa andra arter, men de rapporterar inte dem för de är inte lika kul. Det är en så kallad opportunistisk lista. Och huvuddelen av Artportalens data är sådana. Och det har du hört tidigare idag. Checklistor, det infördes 2019. Tack Jonas. 2019. Och där rapporterar vi alla arter som vi har sett. Vi kommer inte undan. Även en talgoxe ska rapporteras. Och fördelen med checklistor, förutom att vi rapporterar alla arter som vi har sett, är också att vi får in nollfynd. Det vill säga arter vi förväntar oss borde ha funnits där, men som vi inte har sett. Och det är orsaken till varför vi började med checklistor. Och det är också orsaken till varför SLU beslutade att vi bland annat skulle analysera. Vad händer med rapporteringen när vi får in checklistor i Artportalen? Så det gjorde jag och Jonas. Innan vi satte igång med det så bestämde vi oss för att filtrera datat lite. Artportalen har ju som ni har hört miljontals observationer. Och vi ville i det här fallet, eftersom vi skulle göra en jämförelse mellan opportunistiska data och checklistedata, så ville vi ha liknande data. Då måste vi ha tidsintervall på de här observationerna. Så vi tog endast med rapporter med angivet tidsintervall. Sen tog vi endast med listor eller rapporter som hade tidsintervall som rörde sig mellan 5 minuter till 10 timmar. Och sen tog vi faktiskt bort observationer där man bara hade observerat eller rapporterat en art. Men jag kommer visa en figur där de ändå finns med. Så om vi tittar på checklistorna som nu har rapporterats, det här är från 2019 fram till mars 2021, så ser vi en enorm variation i hur länge man har gjort sin checklista. Det är allt från 5 minuter upp till 600 minuter. Huvuddelen ligger runt omkring en halvtimme till lite drygt en timme. Så det är den vanliga checklistans tid. Det är den tiden vi har räknat arter. Och det här kommer naturligtvis att påverka hur många arter vi ser bland annat. Så om vi tittar nu på hur många arter finns det med i de här checklistorna, så varierar det från, ja, där har vi de här enartsfallen som jag hävdar är felaktiga. Jag har själv en sån med här där jag rapporterar den felaktigt som en checklista, men det var en opportunistisk observation. Men om vi tittar på de andra så ser vi en stor variation här. Och en del av den variationen kan vi förklara med hur länge man har varit ute och räknat förstås. Och sen kan vi förklara det med var någonstans i landet man har varit. Det är inte helt orimligt att en januaridag i inre Norrland i en tallskog, även om jag står en timme där, så har jag inte fler än 3 fågelarter. Det vi kan också se på det här är att om vi jämför checklistor mot opportunistiska listor, och bara rakt över här, och det här är data, ja, det här är data från start till slut, så det är 2005 och framåt, så ser vi att opportunistiska listor generellt sett är mycket, mycket kortare. Det är färre arter rapporterade i dem. Det vi nu gjorde, det var att det är så himla fint med Artportalen. Det finns en tidsserie här av observationer som vi har från 2005 och framåt.
observationer. Och det vi gjorde nu, det var att försöka titta lite närmare på vad är skillnaden mellan de opportunistiska observationerna vi gjorde före 2019 och sen checklistobservationerna efteråt. Hur många fler arter får vi med nu när vi inför checklistor? Och det gjorde vi för två typer av rapportörer. En typ som vi kallar för checklisterapportörer. Det är de som efter 2019 någon gång har gjort en checklista. Och sen finns det de som envisas med att fortfarande bara köra opportunistiska rapporter. Och i en sån här design som vi har här så är det ganska häftigt, för då kan vi göra jämförelser mellan de här två typerna av rapportörer. Före 2019 skiljer de sig åt redan där. Och hur ser det ut efter 2019? Och en sån här före- och efteranalys, det kallar man för på engelska för Bucky, eller på svengelska för Bucky. Och det heter Before After Control Impact Analysis. Och det är ett himla starkt verktyg att utvärdera åtgärder, om man har gjort naturvårdsåtgärder, om man har gjort andra åtgärder, som till exempel att införa en checklista. Okej. Vi har analyserat det här datat på alla håll och kanter, och här tar jag och redovisar den mest slarviga analysen vi gjorde, för där har vi mest data. Och vi gjorde en sån här före- och efteranalys. Vi använde 36 000 checklistor och någonstans över 200 000 opportunistiska listor. Alla tidsbestämda och alla filtrerade enligt de här kriterierna vi hade innan. Och de, just det, ja, det såg ni. De är utspridda över hela landet i stort sett, men mest i södra Sverige. Så gjorde vi den första jämförelsen här. Om jag tittar uppe i höger, och det blir höger, ja, höger hörn där, så ser ni att vi gjorde jämförelsen före 2019. Skiljer sig checklisterapportörerna från de opportunistiska redan före införandet av checklistan? Och det visar sig att de gör det. De som rapporterar checklistor senare, de var från första början mer villiga att ha fler arter i sina rapporter. I det här fallet, i den här jämförelsen, så är det ungefär 20% längre listor de producerar. När vi gör andra lite mer balanserade undersökningar så antyder att det kan, skillnaden kan vara ända upp till 50-60% längre listor. Så checklistrapportörer är noggranna rapportörer. Och tittar vi på hur de då rapporterar sen i sina checklistor, ja, då blir listorna dubbelt så långa. Det vill säga det är två gånger fler arter som rapporteras nu i checklistan. Så checklistan har en direkt tydlig effekt även hos de som redan från första början var hemskt duktiga rapportörer. Ja, vilka arter ligger bakom de här skillnaderna då? Ja, det kan ni ju klura ut. Vilka arter rapporterar man inte om man rapporterar opportunistiskt, om man cyklar till jobbet som jag gjorde idag? Ja, man struntar i talgoxe och sådana här arter. Och så man tycker, det ser ju hela tiden. Man tar med de här guldkornen. Och i den här figuren som jag inte tänker gå in i detalj på vad den visar. Det är en kontrast mellan då checklistrapportörer och opportunistrapportörer. Hur de rapporterar arter som finns, som vi vet finns på lokalen den här månaden. Men vad är sannolikheten att de ska rapportera det? Ja, det visar sig att checklistrapportörerna, de har ofta med då de här vanliga arterna i sina redan opportunistiska listor. Och det är inte överraskande. Men de är alltså lite noggrannare. De här lite mer ovanliga arterna, de rapporteras ungefär lika mycket mellan de här två typer av rapportörer. Så att ovanliga arter, det är ungefär samma sannolikhet att de ska rapporteras. Men finns det stor variation här. Vad är ovanligt och vad är vanligt? Det är en stor gråzon där.
Och nu kommer jag till vissa data på det, men när vi gör jämförande, samma jämförelse, man tittar bara på de som rapporterar checklistor. Hur gjorde de före 2019 och hur gjorde de när de rapporterar checklistor? Det är även där dyker upp vanliga arter. Men det finns en stor variation vilka arter som dyker upp i checklistorna som inte fanns med tidigare. Så att sammanfattningsvis så kan man säga att checklistefolk, som jag är bland annat och Johan Nilsson är, han är väl en av topparna, misstänker jag. Jag försökte utmana honom när jag torskade direkt. Jo, checklistefolken rapporterar ofta fler vanliga arter även innan de börjar rapportera checklister. Och även idag när de rapporterar opportunistiskt så kan de faktiskt ha fler än vanliga opportunistrapporterare har. Och sen är det vanliga arter vi får med när vi har checklistor och ovanliga arter, ja, de verkar komma med i våra rapporter oavsett typ av rapportör eller vilken typ av rapport man skickar in. Men jag vill verkligen säga att det är enorm individuell variation här. Och även inom individuell variation, vilken dagsform man är i, avgör om man rapporterar en gärdsmyg eller inte. Det är otroliga variationer här. Okej, vad gör jag med mina checklistor? För checklistorna verkar vara ganska bra. Jo, det vi gjorde här nu, det var lite snabbt i alla fall, försöka modellera förväntade utbredningar. Det vi såg tidigare i morse, jag tror det var Peter Bergman som visade Alejandros figurer på tänkbara förekomster av olika arter. Och det är i praktiken detsamma vi har gjort här. Och jämfört då sådana som vi baseras på opportunistiska data och sådana som baseras på checklistedata enbart. Och då tog vi en svår art, lövsångare. Finns i hela Sverige. Sveriges vanligaste fågel. Och om vi ska modellera det här enligt sådana här artutbredningsmodeller som vi har använt oss av, gå inte in i detalj på det, så kan vi se att den här som är från checklistan, den är mera röd, den är intensivare, den är mer bestämt ger den var lövsångarna finns. Jämfört med den opportunistiska listan som är ganska osäker. På mellersta Gotland saknas lövsångare enligt den. Och det visar ju på den här svagheten i opportunistiska datat och styrkan i checklistedatat. Ja, det där hade jag kunnat ta tidigare. Husvala är en annan art som jag plockade fram här. Där man ser en tydligare signal när man använder checklistedata jämfört med opportunistiska data. Ska sammanta och avsluta här. Så vilka styrkorna med checklistorna? Ja, det har jag redan sagt. Vanliga arter som ses rapporteras nu. Och så har vi nollfynden. Och nollfynden, det är de som ger de här skarpare utbredningarna, bättre modellerna för vad vi förväntar oss att se arter och inte se arter. Svagheter finns ju alltid. Och ett problem som vi stöter på är att checklistorna ofta, eller ganska ofta, är gjorda över flera lokaler. Och då vet vi inte riktigt var någonstans olika arter är sedda. Det är en osäkerhet. Sen är det också när det gäller fågelrapporteringen så finns det ju förutbestämda lokaler. Och där är det vissa områden runt om som där lokalen täcker. Vi vet inte var fåglarna har blivit sedda inom det området. Vi vet inte inom vilket område de har blivit sedda. Och antalet individer ska man ju räkna i en checklista, men det kan jag säga, jag skulle inte börja analysera det datat. För det är extremt variabelt och extremt faktiskt opportunistiskt. Efter ett tag tröttnar man på att räkna talgoxar. Så fortfarande är det oerhört viktigt att vi har standardiserade inventeringar. För det är liksom ryggraden i vår kunskap. Men vi har ju det här fantastiska artportalen. Och kombinerar vi inventeringsdata med artportalen data,
och då till exempel filtrerade checklistor och även opportunistiska listor filtrerade och kvalitetskollade lite. Då lyckas vi med det, och det är sånt som Jonas då jobbar med mycket. Det är ren matematik här. Då får vi bättre, mer precisa och kanske även lokala estimat eller uppskattningar på var arter finns och var de inte finns. Jag blir nästan rörd när jag tänker på det. Så är det. Tack så mycket. Tack så mycket, ja. Thomas. Då får du en påse av mig, och jag är alldeles säker på att det här triggar igång alla nuvarande och före detta fågelskådare som nörrat ner sig annat smått och stort. Eller hur? Visst är det så, Mark? Ja, vi har fått lite frågor. Det kommer väldigt bra frågor, en hel del frågor som vi kan ta med oss själva när vi fortsätter utveckla det här, tänker jag också. Men det är just fågelskådare, men det är även andra som är här. Och det är ju väldigt många fåglar i den här presentationen, och säkert i nästa också. Men hur ser det ut med checklistarapportering för andra arter och sådana som man inte kan bestämma i fält? Är det möjligt att gå hem och mikroskopiera och sen gå tillbaka och komplettera checklistan? Jag väntar med svaret till nästa talare. Det blir bra. Och sen en fråga som du var inne på lite själv också. Det är ju väldigt jobbigt att räkna talgoxar eller andra fåglar. Är det då bättre att rapportera att man har sett fåglar utan att säga antal och fylla hela listan? Eller ska man rapportera sällsyntheter och räkna väldigt noga? Så här är det. Det är en fråga vi har ställt oss själva. Är det bättre att rapportera bara förekomst, inte förekomst? Eller faktiskt ändå rapportera antal, även om vi inte alltid är så himla perfekta på att räkna de fåglar vi sett? Och då visar sig, det finns en amerikansk studie som visar tydligt att bättre att alltid ange antal. Alltid. Sen är det upp till oss som analyserar det att värdera det datat. Och om vi tycker att det är allt för osäkert, då kommer vi att värdera det som ett förekomst, icke-förekomstdata. Men det är alltid bättre att ange antal. Men som frågan var formulerad, så är frågan, om det nu innebär att jag som person väljer mellan att räkna de fåglar som jag tycker är spännande och ge antal, eller att rapportera alla fågelarter som jag ser. Oh, det var en läckare. Ja. Jag skulle hellre vilja se en checklista än en antalslista från opportunistisk. Ja, jag tror vi har vetenskapligt sett tror jag vi har större nytta av det. Det är mycket tro här. Tack. Och en sista fråga om jag är inne. Ja. Har ni sett om det finns någon skillnad i kvalitet med avseende på artbestämning mellan opportunistiska och checklistarapportering, till exempel när det gäller validering och så? Alltså nu gjorde vi så att vi filtrerade data från första början. Det finns en stor skillnad i olika rapportörer. Vi har inte grävt i det. Jag har grävt i det lite tidigare. Och det kan jag säga, de mest erfarna fågelskådarna, de som har lång erfarenhet, är vana att räkna och hålla ordning på saker och ting, de är faktiskt överlägset bättre än de som är lite nyare. Och ja, det finns stor variation där. Och det som var intressant här tyckte jag, det var att vi fångade upp dem bland checklisteobservatörerna eller rapportörerna. I den gruppen, där har vi i huvudsak, det finns variation där också, i huvudsak är mycket kunniga och flitiga rapportörer. Så vill man filtrera data så är det ett enkelt sätt att använda det som ett kriterium. Men då blir man av med hemskt mycket data, kanske. Ja, de övriga frågorna tror jag att vi tar med oss själva när vi fortsätter utveckla det här. Det handlar om kärlväxter och punkter istället för områden. Ja, kärlväxter. Nej, självklart. Ja. Dåligt självklart. Tack så mycket. Ja, tack. Tack så mycket.